också. Sen vet inte jag hur den här ska stå, men den ska stå i hörnet eller om vi... Det blir nästan bättre att ha ett dockskåp istället för att bygga upp det med kvistar. Så har man kvistar och dockskåp. Jag tänkte att man har kvistar så här. Man har liksom ett... Ja. Grenar och kvistar som... Ja. Som man klär in den på långsidan. Det blir bra, för man filmar så här nära, då kan man få... skottfamiljen... får man ju med hela skottfamiljen. Vad de gör. Ja, ja. Ja, precis. Jag tänkte att herr och fru Skotta ska bo där. Där ska de två barnen bo. Jag tänkte att de inte ska gå i trappan och så här. Jag är ju så jävla orolig för det själv. Det är gamla grejer. Man kan ha en byrå här. Ja. Till exempel. Ja. Byrå där, va? Öppen spis, men den vet inte fan vad den ska stå. Den ska nog stå på den våningen. Får man ju bygga murstocken genom hela huset. Ja. Tar man den här uppe så behöver man bara... Ja, ja. Piano är ju... Det kan man ju ha i stora rummet. Här kan man ju ha gäster och... Jag tror det är mer sällskapsutrymme där. Så att... Jag tror fru Skata, hon ska spela... Piano. Ja. Ja, man kan ha den, vi behöver inte ha precis nu, men det är kul att ha lite där. Ja, men det är trevligt om man har tv-rummet där. Sen ska inte vara för övermöblerat så de kan röra sig fritt i huset då, va? Ja. Men jag har lite funderingar på, vad ska vi ha trädgården? Ska vi ha trädgården här? Här till vänster. Om de bor här och sen om man har trädgården här så kan man ju ha så att det är olika årstider så att... Men ska vi ha liksom spånskivor eller att måla? Det är bättre med spånskivor så att det håller. Mm. För sen tänkte jag liksom, jag har mina kaniner där. Kan man ju ha. En dag kan ju pappa skapa... Klarar de av att liksom bara byta miljö så där bara plötsligt då? Nej, men det finns ju sommarkaniner. För då kan jag skapa men det var dina kaniner som du har. Ja, men gör de på hösten kan de vara inne. Aha, okay. Men är de på vintern, då ska man inte ta in dem. Nej, just det. Kan de bli förkylda. Ja. För då, det blir ju en rolig effekt om skatfamiljen har sommarkaniner. Så att man blandar med riktiga kaniner och skaterna. Precis. Och sen kör vi riktiga livebilder med skaterna ute, när de är ute och jobbar och sådär. De kan ju faktiskt flyga ut genom rutan där också om de vill. Ja. De kan ju komma in här. De kan komma in här. Det tror jag är rätt käckt. Och sen så klipper man. Gör man ett klipp och så kommer pappas gata ut genom garaget. Och då är det den här lilla skatan. Och sen blandar man upp med de här kaninerna. En jävla galen idé. Jag tror det är bra. Till slut. Ja, jag tror det är bra ändå att brainstorma i början och inte låsa sig. Jag tycker nästan att det är bättre. Det blir mer varierat. Så ska man bara skaterna som sitter och tittar på tv hela tiden så blir det tråkigt. Här kan man ju följa skaterna. Ja. Genom alla rum så här. Ja, precis. Här kan det pågå någonting. Här uppe. Som är spännande. Och så sen så kan det hända någonting där. På den våningen. Så man får följa med liksom hela den som är helt ovetande som den som är i garaget, va? Ja. Titta här, det är så här riktiga beslag i gjutjärn här. Riktig kvalitetsbyggare detta. Ja, det är det. Mm. Nej, men det är bra. Ja. Jag tror vi har kommit en bit på väg. Vi har kommit en väldigt bit på väg, så att säga. Men, problems. Hitta skata riktigt bra modell som passar in. Det får inte vara för små skata. Nej. Och inte för stor. Det ska ju vara... Nej, det får inte vara någon man bara knör in där på något sätt. Ska ju vara typ så, den storleken. Ja. Ska ju vara typ den storleken. Ja. Det blir nog bra. Vad det lider.
Ska vi gå in och kolla om det finns något annat? Sen ska de ju fira jul och då har vi lite sån här. En julstocke. Ja. Sen en gammal. Du, hur var det, sa vi med konsten nu då? Konsten, ja. Här tänkte jag då. Det är Fasterannas tavlor. Ja, den har vi tittat på. Hon målar inte så bra. Men de har alltid fått hänga med. Fasterannas tavlor. Kanske vi kan hänga upp dem här runt kring. Så det blir lite hemtrevligt. Ja. Den är inte så jävla ful ändå, tycker jag egentligen. Den är. Den. Det är också Fasterannas alster. Då sätter vi dem lite här då. Så det blir lite fint. Ja, då blir det ombonat. Ombonat ska det vara. Ja. Nej, men det blir jättebra. Men vi får försöka titta efter... För de skatorna du har hittat, de var väldigt stora, va? Hur stora var de? Det var jaktskator. De var så naturliga. Ja. Naturlig storlek på dem. Så. Och det blir lite fint. Funkar inte med det här nya? Nej, grejen. Inte det nya upplägget då, va? Det funkar med det gamla upplägget. Ja. Vi kan köra två upplägg. Vi kan köpa sådana skator också, faktiskt. Ja. Det kan ju också vara folk som kommer att hälsa på. Men du, vet du vad jag gör? Nej. Jag har två skator. De ska sitta framför kaminen. Mm. Då kan vi köpa dem. Jaktskotterna. Ja. Då kan vi kan ha liksom dels riktiga skotter. Mm. Som flyger och så, som vi filmar då. Sen har vi de stora jaktskotterna. När de sitter i en soffa. Då ser man bara baksidan av dem. Så filmar man det. Sen så... Försöker vi få tag på såna här små skator också. Mm. Som jag har i huset då. Ja, så det blir tre typer av skator. Ja, just det. Det är bra. Ja. Då blir det lite händer lite då, va? Typ när vi sitter framför tvn. Då har vi inte den här utan vi har en stor soffa då. Så, att... ja, ja. Så ser man baksidan. Och ser man bara liksom bakhuvudet på skatorna. Titta på tvn och då är det mer en tankedialog dem emellan. Hur den ena skatan tänker på den om den andra skatan och den andra skatan tänker om den här. Ja, och oron för barnen. Ja, oron. Och... Det försiggår väldigt mycket här men de pratar väldigt lite med varandra då. Ja. Som det brukar vara i relationer. Just det. Även vi köper det. Ja. Gött. Gött mos.